Du åldriga Paiso som leker sjustört bland fallande dammar och rännor som brista. Du sjunger väl ännu din ödemarksånger när böljorna runor i hällarna rista. Du sjunger väl ännu som förr du har sjungit i tvåmila skogar och sandiga dalar. Din ensamma färdsång för den som förstår dig och tigande lyssnar när vildmarken talar. Du hastat från bergen och letat dig vägar i ödemarksnätter och solvarma dagar. Du vilat i timmar vid slumrande kärnar och badat i solljus i vårgröna hagar. En hymn för din frihet, en sång åt din ära, du åldriga Paiso, jag sjunger i natten. När uvarna ropa brånad och hunger och granarna nicka vid sålande vatten.